Men... Ja, man kan inte vänta på sin bonde. Jag vill ha färsk potatis. Jag vet. Jag kan inte vänta. Jag har lite färsk potatis. Jag har den här. Vi tar lite senare. Och vad händer med i morgonsoffan? Potatis! Ja, man kan inte vänta på sin färsk potatis. Lite färsk potatis. Jag har den här. Jag kan inte vänta. Lite färsk potatis. Jag har den här.